Med rummet under golvet avslutar Kjell Johansson sin trilogi De utsatta, där de två tidigare delarna är Huset vid flon och Sjön utan namn. Här får vi den mörka förhistorien där titeln anspelar på ett hemligt rum i fattigstugan i Huddinge, där de två barnen Nils och Emma Charlotta gömmer sig när verkligheten runt omkring dem blir outhärdlig. Tiden är slutet av 1800-talet. Emma Charlotta är mormodern i Huset vid flod och Nils är en bror som hon aldrig berättat om. Det är Nils berättelse vi får ta del av. Nils som gifter sig med tattarkvinnan Magda. I allt det mörka och dystra lyser ändå deras kärlek som solen, försonande och starkt. Historien berättas under Nils förmodligen sista dag i livet, då han nyligen utsläppt ur fängelset äntligen har bestämt sig för att söka upp sin syster för första gången sedan barndomen. Kjell Johansson är här inte arbetarförfattare i första hand, utan mer en trasproletariatets författare, då han gärna skriver om udda existenser längst ner på samhällsstegen. I rummet under golvet kunde de båda barnen vara några andra än de var under stunder som gav lindring och verklighetsflykt. Fantasin och livsglädjen gav dem mod att leva vidare. På ett mycket övertygande sätt frilägger Johansson den psykologiska innebörden av att tillhöra en ringaktad minoritet och dess strävan att vinna respekt utan att förnedra sig. Hans roman berör mig långt in i hjärteroten. Trots allt elände är ändå den positiva livskänslan som dominerar. För mig är rummet under golvet en stor läsupplevelse och ett litterärt mästerverk och avslutar en trilogi som definitivt kommer att höra till våra moderna klassiker.